Hej allihop och varmt välkomna till en ny video här på kanalen. Så i fredags så släpptes en av de roligare promosarna här på FIFA, nämligen Future Stars. Och självklart så är Kulusevski med. Drömmen blir till verklighet. Och vill ni att jag testar fler Future Stars så släng en tumme upp och glöm inte att prenumerera på kanalen. Och glöm inte heller att trycka på den lilla bellen, den lilla ringklockan. Hjälper massor. Kommentera även vilken Future Stars härnäst som jag ska testa på. Så vi streamade igår och vi körde några matcher med Kulusevski och även Cuadrados Man of the Match. Anledningen till att jag inte har dem kvar i laget nu är för att jag inte ville förlora allt för mycket på dem. Jag hade redan förlorat 100k på Cuadrado. 4-star. En 86 lång är han Kulusevski. Och ja, men 99 uthållighet. Riktigt snabb. Dribblingarna är sjuka, lite lågt på rörlighet och balans, men han har 84 styrka så han väger upp det. Bra långskott, bra passningar, alltid liksom, ja men det är riktigt bra det här kortet. Och även Cuadrado har varit riktigt grym. Men jag kommer i alla fall visa lite matcher ifrån igår så får ni se vad han går för. Och ni som missade streamen, ni missade verkligen något. Så in och följ Okayonte på Twitch. Vi kommer nog streama idag efter den här videon släpps. Men vi hoppar in i matcherna. Yes, 480k. Det här för lag. Mbappé, Lewandowski, Trent, Team of the Year. Det här kan bli åk av. Hade han Davis sin Team of the Year också? Ara. Chris Ronaldo. Levan och Emba. Team of the Year. Så ja. Nej, kulla nu. Nu är det dags för dig. Han gör det bra. Han gör det bra, kullan. Sin första aktion. Cuadrado! Vilket mål. Nej, kullan! Stopp! Nej! Förbannat. Offside, va? Kulusevski gör sitt första mål! Kullan, det är han Kulusevski. Stikta. Det är så snabb. Nej, kullan. Kullan får en till chans. Ah, han får göra nazist. Boom, säger vi. Nej, jag brukar faktiskt inte vara live på... Det där är fint. 6-0, 45 minuten. Och där får vi en liten rage quit. Headliner Benzema och sen har han Rooney. Första gången idag vi möter Rooney. Tavernier. Let's go. Händer där? Där får jag inte rätt. Nej, Lunin. Jag skulle bara kalla på spelaren. Nej, men vad är det här? Nu är det färdig lek. Kom igen nu.
Staffe Junior 0707. Tack för att du följer streamen. Så där gör vi då. När du följer, då gör vi mål. Och nu vänder vi på den här jäkla matchen. Nu vänder vi det här. Kom igen nu då. Ah, Kullan. Kullan. Ah, vad fint han gör det. Kulusevski. 4-2. Mycket bra. Vidic, Kursava, Team of the Year, De Bruyne och Rooney. Men alltså De Bruyne, Team of the Year. Oh, vi har. Är Ramos vanliga. Kullan måste... Nej, Kullan! Kullan! 3-0. Ja, där får vi straff. Kulan gör mål. Nej, alltså mina dribblingar är inte sjuka. Men tack. Det är faktiskt något som är rätt. Något som är rätt pass på. Tycker jag själv. Men tack ändå. Sagt hej. Nej. Det var lite billigt faktiskt. Det var lite billigt. Men jag tycker Kullan ska nästan få ta den här. Kullan får ta den här. Kullan får ta den där. Det är bara så. Kullan. Mycket, mycket bra. 6-0. Efter 35 minuter. Bruno headliner. Neymar. Fernando Torres. Lucas. Road to the final. Ja, han var ett bra kort. Engine på Kyle Walker. Ja, vi var slarvigt. Nej, kom igen nu. Vi kan inte börja matcha så här. Vi kan inte börja matcha så här. Men alltså. Kom igen i chatten, jag behöver er nu. Jag behöver er. Nej. Åh. Det är så dåligt. Kom igen nu. Kom igen i chatten, hypa lite. Hypa. Nej, de där får sluta med grabb. Aldrig. Kom igen nu då. Let's go. Nej, domaren. Ska vi inte hålla på så där. Mellandags arena har redan varit. Kom igen. Straff. Skulle göra en dribbling där, men det är inte så bra. Men Kullan. Kullan kan man lita på. Det kan man. Kulusevski. Nej, vad hände där? Oh,
får ingen rage quit. Jo. Vi får det. Vad fint det är då. Christian har fått 10 i matchbetyg. 10. Kol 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 kol. Ja, sådär. Vad ska vi säga om det här kortet då? Kulusevski 88 ratade Future Stars-kortet. Jo, han är grym. Han är faktiskt riktigt bra. Det enda negativa var väl den låga agilityn. Han känns lite osmidig ibland, men nej. Han var faktiskt riktigt bra. Och ja, som sagt, han får ju en grön länk med Ronaldo bland annat, så att det är faktiskt perfekt. Men har ni gillat videon och vill att jag ska testa på fler Future Stars, så släng en tumme upp och glöm inte att prenumerera. Gör det direkt bara, så har vi det överstökat. Och glöm inte heller att trycka på ringklockan. Ni får det så bra, så ses vi i nästa video. Hejdå!